Eftersom jag har jagat sen, om man säger rejält sen 15 års ålder så, och sen när vi har blivit ihop med min fru så har jag aldrig någonsin köpt en köttbit. Min åsikt om en bra jägare är att de är respektfull mot naturen och viltet de jagar. Det viktigaste jag tycker att lära vidare som till min son och de som nu vill lära mig, det är att aldrig skjuta mer än vad du behöver, alltså bara för nöjes skull. Ja, jag har ju jagat älg sen innan all den här tekniken kom in i bilden. Då hade vi inga hjälpmedel alls, förutom hunden och bössan. Men känslan att jaga med hund idag som det var för 20 år sedan. Alltså rent från när man har varit barn så har det alltid varit så roligt att höra när pappa kommer hem och berättar vad de har gjort. Och sen kom det den där en dagen då man fick själv ett läge och jag själv hade det där adrenalinet. Alltså det är en ganska obeskrivlig känsla. När man väl är där, alltså det är en känsla du inte får någon annanstans. Att den är ytterst speciell. Jag heter Ulf Öderud, jag är 41 år, bor utanför Gällivare, Lappland. Jag jobbar som produktionschef för LKABs metallurgiska laboratorium. Jag heter Sivert Öderud, 69 år, numera pensionär. Har tidigare jobbat både i skogsbruket och senaste tiden i gruvan. Jag heter Carl-Johan Öderud, jag är 17 år och jag går i Gällivare Lapplands gymnasium och jag bor i Gällivare Kossuskulle och jag älskar jakt. Vanlig jaktmorgon för mig, den startar med att vi släpper hundarna, de går ut på sök och förhoppningsvis hittar en älg och ska skälla fast den i ett ståndskall. Så jag får smyga in på älgarna. Det är ju hunden som jobbar egentligen och ska försöka ställa dem. Och jag får alltså smyga in på det och försöka komma åt och skjuta dem. Och det är väldigt svårt för de har väldigt god syn, väldigt god hörsel, bra luktsinne och är väldigt skygg. Och man behöver inte göra några stora rörelser eller någonting när man är nära dem så skenar de iväg och det blir ofta väldigt korta skotthåll. Bästa sekunderna egentligen på en jaktdag är när hunden börjar skälla. Och sen spänningen att få smyga fram. Det slutar aldrig bli spännande. Det är samma puls ännu sen i princip första älgen man sköt för hundarna. Det är precis lika roligt idag som för 20 år sedan. Eftersom jag har jagat sen, om man säger rejält sen 15 års ålder så, och sen när vi har blivit ihop med min fru så har jag aldrig någonsin köpt en köttbit. Vi gör allt köttfärs själv, vi röker vårt kött själv, vi har allt stekt kött det vi behöver året runt, vi har allt kokkött vi behöver och sen odlar vi vår egen potatis och på det sättet är vi självförsörjande så det ger naturen oss i alla fall. Det jag kan tycka är det viktigaste att ta med i framtiden, det är att ha respekt för viltet och att se till så vi har fortsatt jaktbara viltstammar. Ja, då är det ju pappa. Det måste det ju vara med älginkallning. Man är orolig när man är i skogen men man tror att en älg bredvid sig hela tiden. Men farfar sitter med sina trattar och försöker göra massa ljud men det går inget bra för honom. Nej men pappa är ju de bästa locklätena utan tvekan. Ska jag göra ett lock? Ja. Nu du. Ja.
Han är bättre än mig. Men jag har ingen aning om det. Nej, men du prova. Försök. Vad blir det? Ah! Ja, det går fan inte. Jag är ju förkyld också. Det. Ja. Du har aldrig provat. Men även känner jag alltså de här ökade tilldelningarna. Alltså skogsbolagen vill ju att vi skjuter ner älgstammen till en miniminivå. Alltså det blir så lite älg så alltså, det blir så inte riktigt roligt att jaga något mer. Alltså det känns ju att man tar mer än vad naturen ger så att säga. Känner jag också. Ja, det är snart börjar älgstammen vara på den nivån nu som skogsbolagen driver frågan nu, så att man får snart börja ifrågasätta om man överhuvudtaget ska hålla på med hundar eller inte. Ja, nej, alltså det blir för få jakttillfällen för att det ska vara meningsfullt. Ja, det är nog, vi är snart där. Den är på god väg redan nu. Det jag ser att en förbättring, det är att vi ska ha större, för att förbättra våran egen älgstam, vi ska ha större inflytande för tilldelningar och alltså att jägarna ska vara mer involverade i det hela, alltså våra intressen. För skogsbolagen tjänar ändå en hel del pengar på våran jakt. Ja, vad jag kan tycka det är ju att jag tycker det är helt fel att skogsbolagen helt ska bestämma vilken vildstam vi ska ha. Det är ju ett nationalintresse. Det är inte bara för skogsbolagen som vi ska ha rejäla vildstammar. Utan jag tycker att det är helt fel att de ensam ska kunna diktera villkoren. Det ska vara mer på en regeringsnivå. Alltså mer på, alltså inte tänka så mycket på skogen utan mer på naturen. Alltså hur vildstammar och sånt ska se ut kan jag tycka. Ja, det är helt fel att skogsbolagen enväldigt ska bestämma om det. Ja, de 2 hundar jag har idag, de är från mamma och pappas kennel. Den äldre, han är 10,5 år, han har varit i jaktchampen för väldigt lång tid. Och jag har tagit andra hunden därifrån också. Jag tar hem hundarna när de är 8 veckor, alltså då är det ju mest enkel dressyr redan från början. Redan vid 8 veckor i princip så börjar jag lite små saker bara. Och de är ju som familjemedlemmar, vi har dem inomhus. Träningen av dem, jag håller igång dem året runt. Jag springer med dem, vi cyklar med dem, vi åker längdskidor med dem. Och så en del dressyrträning också så att de får använda huvudet lite grann. Så ja, det är året runt. Sen börjar man, jag brukar börja träna dem i skogen, alltså jaktträna. Jag vill gärna att de ska vara kring 1 år gamla när de träffar på älg för första gången. Så att de har fysiken och klarar av att hålla sig undan älgen. För en del älgar är väldigt elak på hundarna. Så jag börjar aldrig jaga med dem förrän de är 1 år. Ja, jag är ju som sagt var uppfödd med hundar, med älghundar sen jag var liten. Min far hade bland de första renrasiga jämthundarna på 50-60-talet. Och sen hade jag min egen renrasiga jämthund som var född 75. Och sen dess har jag bara haft jämthundar och haft uppfödning utav dem. Och träningen med hundarna, det är väl, ja, vi åker mycket skidor med dem på vintrarna. Och sen är vi inte riktigt så tidiga med dem och har dem i skogen. Vi tycker det är hemskt viktigt att de får lära sig all den här sociala biten först innan det är så viktigt att de kommer i kontakt med älg. För att hamnar de med älgar och det blir att de springer runt överallt och de har inte lärt sig att hitta tillbaks och hitta oss tillbaks. Och det tycker jag är bland det viktigaste, att de får lära sig det först. Sen kontakten med älgarna, då kan de klara av det själv sen. Och nu har vi 3 jämthundar hemma, eller jag och min fru har 3 jämthundar hemma. Och det är 3 generationer rakt bak i varann, 3 tikar som är. Nu har vi en ung hund som är 2 år som verkar börja fungera skapligt. Sen har vi
hennes mor som är 7 år som är skapligt bra. Och sen har vi mormor till också hemma som är nu 13 år. Och ja, hon skäller faktiskt älgen nu, men tempot och orken börjar ju tryta. Det bästa tipset jag skulle kunna ge åt någon som ska börja jaga älg eller inte har jagat förut är att följ med någon som är rutinerad. Det tycker jag vore det bästa tipset. Så kan han säga, eller hon, vilka kläder man ska ha, hur man ska röra sig och att de lär sig att röra sig som den som är rutinerad och har gjort det många gånger. Det här är viktigt att tänka på när man jagar älg. Det är att ha väldigt tysta kläder och vara tyst, försiktig i skogen, gå långsamt och inte leva om och gå i rätt vind. Mitt bästa tips är att lyssna på farsan eller farfar.